Hei, bloggen! Hei, hei! Det har droppet masse fløy. Ja, det droppet litt, som du sier, så litt så svarte flekker. Emily fikk ærsle, så ser det ut som hun har fått lite diarré. Sånn, her hjemme. Nej, det har gjort något till det som där. Vi ska åka röd backe nu som heter, jag vet inte riktigt vad det heter. Jag har märken för glasögonen. Nej, det har du inte. Jättesällan. Ja, precis. Men ni märker ju, om inte det här kommer upp på bloggen så då gick det väl illa helt enkelt. Ska vi åka den här? Nej, det ska vi inte göra. Jag tänkte. Ja. Ska vi åka den här? Säg hej då till kameran.